Jag ska avgöra om de här tre punkterna ligger på samma räta linje. Och då är det så här att om de ligger på samma linje så har de samma lutning också. Så det vi gör här, det är att jag skriver först om punkterna ligger på samma linje. Har det samma lutning. Det vill säga samma k-värde. Så då tar jag två stycken punkter här och sätter k en lika med. Förändringen i u-led genom förändringen i x-led. Och det kan vi skriva som y2 minus y1, x2 minus x1. Och så sen så tar vi de här två. Då kan vi ta den här som punkten 2 och det där som punkten 1. Så då får vi följande då. 25 minus 7 och så här minus 2 minus 3. 25 minus 7, det här är lika med 18. Och minus 2 minus 3, det är minus 5. Sådär. Så jag skriver att k-värdet är minus 18 femtedelar. Och sen gör vi likadant för två stycken andra punkter då. Och vad får vi då när vi blir klara? Ja, då kan vi ta den punkten och den punkten. Den här punkten som punkt 2 och det där som punkt 1. Så vi kan kalla den här för k1. Då kan vi kalla den för 2k2. Delta y genom delta x. Och för det här då så får vi ta, vi kan ta 25 här då. Och så tar jag minus 9. Minus 2. Och vi tar 8. 25 minus 9, det här är 16. Och här så får vi minus 2 minus 8, det är minus 10. Så det här är ju detsamma som 16 delat på 10. Och 16 delat med 10, vad blir det för någonting? Ja, det blir då så mycket som minus 1,6. Sådär. Eller så kan vi skriva det här som följande. Vi skriver det som 8 stycken femtedelar. Sådär. Kan vi skriva. Och då ser jag de har olika stor lutning. Och eftersom de har olika stor lutning så kommer de inte att ha samma k-värde. Så svar här. Nej. Punkterna ligger inte på samma linje.